Vi sotare har som många andra yrkesmän lång väg till jobbet. För oss är Volkswagens förmåga att ta sig fram överallt mycket värdefull. Volkswagens värmesystem är ju underbart när det är kallt i vattnet. Och som Volkswagen-ägare blir man ju uppskattad i umgängeslivet. I yrket ringare uppskattar man främst Volkswagens fenomenala backtagningsförmåga. Hallå där uppe! Du tog min bil! Jo, det är jag. Som kung frågar man sig stund om vad är en krona värd? Ja, placerade i Volkswagen blir värdet högt, till och med andrahandsvärdet. Och den dag jag skänker min halva dotter kungariket, då är kronan på verket Volkswagen. Sån här. Mm, va?